Tjena Christer! 17-18 MVP incoming. Most valuable player som du står för. Nu har vi snart tagit en av varje år av dessa MVP. Just det. Spännande. Ja, lycka till. Pusselbit har vi först. Milan Lucic. Colors and Contours, Logan Couture och Nikita Kucherov, Credential. Rookie, Jordan Schmaltz. Victor Hedman, trevligt. Den är rolig. Det är en silverscript. Jakub Voracek. De var väldigt lik basekortet alltså. Checklist. Av något slag pusselbit tror jag. Ja, där. Crosby. Carl Söderberg. Colors and Contours där också. Passande träff för dig där. Roligt och roligt. Oh, Crosby. Credentials. Silver script, David Krejci. Pussel på Mike Hoffman. Silver, Patrick Marleau. Pusselbit, Mike Green. Och en level 2 credentials, Jaden Schwartz. Oh, nice! Superscript igen. Zach Smith. Nummer 25. Den var jävligt snygg. Sam Reinhardt. Vacker är han också. Brian Rust, Silver Script. Rookie, Kamenev. Och pusselbit, Patrick Hörnqvist. Credentials på Taylor Hall.
Ben Bishop. Visste knappt att han hade varit i Kings. Tydligen. Silverscript på Sidney Crosby. Pusselbit Alex Killorn. Och Alexander Nylander, rookie. Trevligt. Och sista paketen. Ger dig. Colin White, rookie. Och silverscript Patrice Bergeron. Gött, tack Christer. Ha det.